Varmt välkomna alla kvällens deltagare till vårt webbinarium där vi ska prata ägarskiftesfrågor. Jag heter Kari Myllymäki. Jag jobbar som företagsrådgivare på Concordia i Jakobstad. Jag har kollegor med mig här ikväll och vi ska tillsammans fundera lite kring vilka kanaler man kan använda sig av när man ska sälja sitt företag. Och vi jobbar tillsammans med frågor kring ägarskiften. Alla företag som jobbar med utveckling i Österbotten, alla utvecklingsbolag. Och vi har jobbat ganska länge tillsammans med frågor kring ägarskiften. Och ikväll har vi ett speciellt fokus, men jag tänkte ge lite bakgrund till varför vi jobbar tillsammans med ägarskiftesfrågorna här i Österbotten. Vi har ett så kallat projekt som vi samarbetar kring som heter Sustaining Businesses in Ostrobotnia. Där samarbetar vi från utvecklingsbolagen i Jakobstad, Vasa, Kristinestad och Närpes. Vi träffas ofta, vi diskuterar tillsammans, vi försöker hitta lösningar åt er kunder på alla håll i Österbotten. Målet med vårt samarbete har varit i första hand under denna perioden att aktivera potentiella köpare. Vi har märkt att vi har färre köpare än säljare av företag i Österbotten. Sen har vi också märkt att säljarna behöver hjälp att få sitt företag i försäljningsskick. Det kommer vi att prata om lite ikväll också, så det får ni höra lite mer om. Sen har vi en grupp företagare, både de som säljer och de som köper, som inte använder sig av digitala kanaler. Därför har vi också jobbat en hel del på att göra information tillgänglig via andra än de här digitala kanalerna. Vi jobbar väldigt mycket med att stärka samarbetet mellan olika aktörer som jobbar med ägarskiften. Dit hör då förutom utvecklingsbolagen, dit hör företagarorganisationer, dit hör banker, dit hör bokföringsbyråer, försäkringsbolag, motsvarande. Och vi försöker alltid erbjuda all den information vi har på svenska, vilket inte alltid är självklart att man hittar när man söker information. Man hittar mycket på finska i Finland idag, men inte alltid på svenska. Vi har valt lite metoder som vi ibland testar och ibland finner vi att det är sådana som går att använda också på längre sikt. För tillfället så testar vi att göra våra första podcasts och de första kommer att inom en snar framtid finnas tillgängliga för att lyssna på. Där diskuterar vi om köp och försäljning av företag tillsammans med sakkunniga och tillsammans med företagare. Det som vi har gjort under projektet hittills är bland annat en enkel modell för någonting som på fackspråk kallas för due diligence. Det är egentligen en granskningslista för saker man behöver ha koll på när man tänker sig att köpa ett företag. Eller som man som företagare behöver ha koll på när man vill sätta sitt företag till försäljning. Pappren i skick så att säga, det hjälper den här modellen dig att fixa. Vi vill lyfta fram de företag som finns i offentlig försäljning. Vi har också företag som finns i så kallad tyst försäljning. Det här är någonting vi kommer att prata om ikväll också, skillnaden mellan tystförsäljning och offentlig försäljning. Vi har plockat fram en hel del information i form av både digitala och fysiska broschyrer som finns tillgängliga via nyföretagarcentralerna och kommer att finnas också via bokföringsbyråerna och bankerna som hjälper dig när du funderar på ett ägarskifte. Så du kan fråga efter hjälp där också.
Och så har vi jobbat fram en gemensam vägkarta för hur ägarskiften hanteras inom Österbotten. Så oberoende av om du befinner dig i söder eller i norr av vårt långa landskap, så ska du känna att du är i trygga händer. Som jag sa, vi finns över hela Österbotten och här har vi då de som idag jobbar med projektet. Jag och Kari, så har vi Kjell från Vasa, Antti från Vasa. Vi har Stefan från Närpes och vi har Anthony från Kristinestad. Vi hjälper dig alltid när du behöver diskutera kring att sälja företag, köpa företag eller göra generationsskifte. Så välkommen att höra av dig till oss. Och de här kontaktuppgifterna kommer att finnas också tillgängliga här efter att vi har avslutat kvällens diskussion. Vi kommer att gå igenom kvällens tema, försäljningskanaler här alldeles strax. Jag ska bara säga att diskussion kring temat tänkte vi idag göra så att vi tar det efter avslutad presentation. Ni får gärna skriva in frågor i chatten under diskussionens gång här i studion. Så återkommer vi till den när vi är färdiga. Och den här sändningen bandas och kommer också att finnas tillgänglig för senare beskådning via alla utvecklingsbolagens hemsidor. Så är det någonting du känner att du missar här ikväll, så finns det möjlighet att se på den informationen också ett senare skede. Varmt välkommen med till oss. Och nu ska vi gå över till vad vi ska prata om ikväll här. Vi har fyra rubriker som vi ska diskutera kring. Och sen ska vi titta lite också i praktiken på några av de vanligaste försäljningskanalerna som finns ute på digital nivå, så att lite se hur ser det ut och vad finns där. Hur kan man hitta någonting där? Därmed har vi kört intro till kvällen och då ska jag presentera mina gäster. Jag har med mig här i studion ikväll mina kollegor från Vasa och från Närpes. Nämligen vi har Stefan Malm. Och vi har Kjell Nydahl som sitter som sakkunniga i vår studio ikväll. Välkommen till Jakobstad, Kjell och Stefan. Tack. Vi vet idag, jag ska berätta kort att vi vet idag att vi har ungefär inom en kommande femårsperiod så har vi ungefär 2000 företag som kommer till försalu i Österbotten. Österbottniska utvecklingsbolag har cirka 90 företag till salu, så vi har ett stort jobb att göra här ännu. Och vi ska nu prata lite om hur vi kan sälja våra företag. Och en grundgrej innan vi går in på försäljningen så vill jag väl lyfta fram är att alla företag som säljs eller som man vill sälja så borde ha en grundläggande lönsamhet och helst då så att den här lönsamheten är på stigande. Och den andra viktiga grejen är den att den här verksamheten borde ju inte vara helt beroende av den nuvarande företagarens kunnande och kompetens, utan det behöver vara möjligt att överföra detta på något vis, och här är då dokumentation en viktig sak. De här sakerna vill jag lyfta fram innan vi riktigt dyker in i de här rubrikerna våra. Ett företag som är helt beroende av ägaren för att snurra så går att sälja, men priset påverkas av ett sådant beroendeförhållande. Men Kjell och Stefan, nu går vi in då på kvällens rubriker. Och vår första rubrik för kvällen var att få företaget i försäljningsskick. Och då undrar jag, hur ser det ut idag
med företag som kommer till försäljning. Är det så att säga klara för att läggas ut på marknaden, och vad är det man behöver tänka på när man ska göra sitt företag i försäljningsskick? Ja, om jag ska börja det här, så är det ju nog på det viset att ett företag det här idag som man ska sälja, så man bör nog alltid tänka på och gå ifrån det att det här företaget bör ju generera en vinst, och det är oftast det här resultaträkningen och boksluten man tittar på, och oftast är det förstås genom den här vinsten som också den här köparen tänker sig i framtiden att man kan också betala bort de här amorteringarna och räntorna och lånet som sådant. Så man bör se till att det här att företaget är oftast då ett företag som genererar vinst årligen. Och vi vet allihopa idag att det är oftast ganska fort det här diskussioner om att ett banklån kan inte ge så långt som helst, utan det kan vara 3 till 5 år, och har man lite mera fastigheter och utrustning så blir det naturligtvis längre, men att det är ganska tajt tidtabell i alla fall det här att betala tillbaka det här banklånet. Så där vinstproducerande så är nog inte av de första. Den här ekonomin ska vara i skick. Sedan så har vi ju gjort, som Kari var in på här, företagets minneslista. Det här är en bra lista som man kan absolut använda då man det här börjar fundera på att vi ska göra det här företaget i försäljningsskick. Där har vi listat de viktigaste sakerna, vad som bör finnas med. Och man kan också följa med det där som en checklista, att vi får med allting, att vi har med de här handlingarna och så vidare, att de här papperna är skick så att säga. Sedan kan man alltid ta hjälp av olika organisationer, olika experter, och det finns där med också olika paket idag som man kan få stöd via NTM-centralen för det här, de här utvecklingstjänsterna, så man där med kan köpa värdering och så vidare. Så man behöver nog aldrig vara ensam med det här att göra ett företag i försäljningsskick, utan vi finns med utvecklingsbolag och det finns många andra också som har en inkomst från det här till sin verksamhet som konsulter och så vidare. Så det är nog bara att rådfråga dem. Vad säger du, Kjell? Om vi fortsätter på den listan då, på det sättet, så kan vi väl säga att det är väldigt ofta i vanliga sådana här mikroföretag, allt från 2 till 3 personer upp till 10, 15 och till 20, 30 personer. Det finns sådana saker som ska tas bort ur verksamheten som inte hör till den dagliga verksamheten helt enkelt. Det kan finnas någon aktielokal, det kan finnas någon stor traktor där, det kan finnas någon munkia, det kan finnas någon stuga i Lappland med mera som ska tas bort först. Sen finns det också i vissa fall, till exempel det kan vara någon företagare som har tyckt bra om sina barn till exempel och kunna betala några extra löner, kanske som inte verkligen har jobbat i företaget, som man måste göra en lönekorrigering på det sättet också. Och sen finns det också raka motsatsen. Det kan finnas sådana företagare som är rennepensionärer idag, som har en pension som inte belastar företaget med en lönekostnad som man skulle borde göra. Så det är båda vägarna där lite. Det är ju en sån viktig grej. Men den viktigaste grejen är väl kanske normalt när man går in i sådana här processer, att man ska ta en realistisk tidpunkt för. Man måste förstå att det tar tid. Det är inte bara det där till läggföretaget i försäljningsskick, utan det kan vara också den köpande parten som måste göra en affärsplan. Till exempel också kommer en sån här finansiering mot, vilket gör att finansieringsprocessen efter en sån här businessplan och affärsplan, så kan det vara något startpengsutlåtande som tar tiden 3-4 veckor. Sen är det något lånebesked från banker, sådana grejer. Så det tar mycket längre tid än vad man har trott från dag ett. Det är ju sådana saker som man ska ta i beaktande. Sen på den här köpasidan så finns det ju sådana som kan köpa av olika motiv företag. Och här är det att man köper då viktiga kunder som den här företaget har i fråga. Man köper marknadsandelar, man köper bort en medtävlare från arenan och så bortåt. Men sen en annan viktig grej också som har dykt upp under de senaste åren, att en kompetens arbetskraft har blivit pengar värt i många företagsögon, då är arbetskraftsbrist också. Så är sådana saker som har tagit fram mer och mer under de senaste åren.
Ja. Några grejer som jag tänkt fråga ännu här kring det här att sätta företaget i försäljningsskick. Stefan, du sa att företaget borde ge en sån avkastning att man kan betala bort lån som man har tagit för att köpa företaget på kanske en femårsperiod. Kan man ta lön under den här tiden? Hur tänker man där då? Vill man ha lön under den här tiden eller? Jo, man ska nog göra på det viset det här om man har en sån här företagsaffär på gång att det här att du betalar lånen och räntorna ska ju inte göra att du liksom är utan lön själv som företagare, utan det ska nog vara också med i den här beräkningen att du också kan få ut en skälig lön, för att det vet allihop idag som har familj och så vidare att det ska vara bröd på bordet och man har hyror och man har vattenavgifter och allting och annat, så vi kan nog aldrig räkna en seriös det här finansieringsplan utan att man ska vara själv utan inkomst, utan man måste också kunna räkna med att det ska finnas en lön till de som är inblandade i företaget också under den här tiden. Mm. Och när det gäller att finansiera en affär så Kjell, ibland har vi ju sett att också säljaren deltar i finansieringen av köpet av sitt eget företag. Det har blivit mer och mer vanligt, framförallt i de större affärerna, om vi säger så. Då är det kanske över en halv miljon och högre. Så är det att bankerna och finansieringsbolag då, och så vill kräva nog mer och mer kanske att den säljande parten är delfinansierad med på något sätt. Och där då att man har en avbetalningsplan till exempel ett alternativ. Sen är också att vi får ut det i någon annan form, men nu är det ju det där att som säljande part också så måste man ta i beaktande de här skattekonsekvenserna att har man fått en viss summa en dag som står i köpebrevet eller har man inte fått den där summan, och oftast är ju det då att skattemyndigheterna tolkar ju på det sättet att de har fått hela summan fast om det är en sån delbetalning. Så att då får man en sån skattekonsekvens. Så man måste i beaktande. Så är det bara. Ja. Nå, om vi tänker då att jag har bestämt mig för att sätta mitt företag till salu. Jag har satt mitt företag i försäljningsskick. Jag har ställt bort alla lägenheter och traktorer och sommarstugor och så vidare. Och nu är jag då beredd. Och vi tänker först på ett generellt plan då. Var ska man börja så att säga nysta i och leta efter att hitta en köpare, någon som tar över verksamheten? Vad är era erfarenheter? Var börjar man? Ja, vi kan väl säga så där att jag brukar väl säga ja, att man ska börja inom sina nära och kära först, och då frågar man ju sina barn. Helt enkelt att kan de vara tänkbara kandidater till att fortsätta med det här? Och fast vi kanske många gånger vet att de här barnen jobbar, kan vara utomlands eller i södra Finland eller vad som helst och inte intresserade. Men det är väldigt viktigt att de får den här frågan. Så de är så det psykologiskt rätt att göra det på det sättet. Sen då, om inte ordnas på något sätt, så då börjar man kanske fråga på anställda i företaget i fråga. Kan någon inom personalen vara intresserad? Kan den då till exempel någon konkurrent vara intresserad till köpa bort det och så bortåt? Så man går de här olika ringarna då runt det här företaget som blir bara större och större, om man säger det på det sättet. Så är det bara. Och jag kan ta på det lite där att om man tänker också att man har de här olika konkurrenterna, så det kan ju vara det att man köper en marknadsandel och får liksom en större marknad, eller man stöder den här tidigare businessen på något vis, att det här att man får en större helhet. Så det har ju visat sig under åren att faktiskt en konkurrent
Det här har man oftast inte kanske snackat så mycket med om man inte varit så aktiv det här att diskutera, men det är otroligt många företagsaffärer som går vidare och man har en annan partner som inom samma bransch. Och jag brukar säga en stor fördel också att då får vi också en ganska bra diskussion redan från början vad värdet är på den här affären. Att man, liksom, man förstår en som konkurrent att lager har ett visst värde, maskiner och så vidare, fastigheter. Sedan så är det också, det kan ju finnas sådana här som vill placera pengar. Det kan finnas sådana som är intresserade att komma med i bolaget där och få en viss avkastning på sitt kapital. Och det kan ju då hända i de fallen att man då är med i några år i någon form av ansvarsuppgifter och få vara med och leda det här företaget. Man vill också ta med då sådana här olika placerare det här och det här kan vara också en sån här en bra lösning. Men sen ska vi ju inte glömma det här att det är nog jätteviktiga de här olika kanalerna när vi kommer till berätta ikväll med de här olika internettjänsterna som finns och även att sådana här olika förmedlare av de här företagen, de har nog en jätteviktig roll att man också kommer ut till dem. Samt att det rörs ganska mycket information hos bokförare, revisorer, banker av sådana som kan vara intresserade av att diskutera och kanske göra en företagsaffär. Så det finns flera målgrupper som man kan vända sig till. Man heter den här köparen eller den som ska fortsätta med företaget. Bra. Då ska vi fundera lite på vad man ska tänka på innan man kommer sig in till förhandlingar om man har en motpart som man kanske börjar förhandla med och man planerar då hur man ska gå in i de här diskussionerna. Så vi pratar lite om läget innan de här förhandlingarna. Hur förbereder man sig för en sådan situation då? Vad säger ni? Ja, min rekommendation är nog det första jag gör med alla kunder och vi rekommenderar nog allihop på samma sätt att man först tar en genomgång att vad är det man egentligen vill sälja. Är det bolaget eller är det en affärsrörelse? Är det det här kanske en andel i bolaget eller till exempel bara egendom? Det här kommer att bli ganska snabbt en diskussion med potentiella köpare också. Att vad är det jag verkligen tänker köpa? Vad får jag med i den här affären? Och det här är nog en process vi måste gå igenom med alla företagscase. Att vi liksom bestämmer att vad är det egentligen vi kommer att sälja den här gången. Sen så är det förstås på det viset att sån här känslig företagsinformation, det finns många saker man kan hitta med olika verktyg idag med bokslut och så vidare, men direkt vi kommer in på olika kunder och så vidare, så man bör förbereda sig på att göra någon form av sekretessavtal och i de här sekretessavtalen så ingår det också någon form av bötesklausul oftast, kan till och med vara upp till 100 000 om man här yppar information som man inte får ge vidare och så vidare. Och det är naturligtvis på det viset att då vi börjar den här affären också så vi kan måla upp en bild av ett företag som inte stämmer. Man kan också det här konstatera det att det blir bara en besvikelse också för potentiella köparna. Så vi börjar samla material och sätta ihop ett material som stämmer överens med bolagets verksamhet för tillfället om man tänker sälja av fastigheter, skick och så vidare. Och naturligtvis så kan man ju undvika också alla andra fordringskrav då i framtiden på det viset att man liksom har gått här med rätt information redan från början. Sen hade visat sig att en god sån här erfarenhet som vi har fått under åren är nog det också att bokföraren har oftast en jätteviktig roll i de här företagsaffärerna och man kan oftast ingå ganska snabbt en diskussion med bokföraren. Vad är mitt ansvarsområde och vad är ditt ansvarsområde? När kommer du med i förhandlingarna? Vilka papper ger du ut? För att det här har visat sig också att det är en ganska stor utmaning ifall man inte har gjort det klart redan från början att vad ska bokföraren ge ut för material och vad vill ägaren och vem sköter sin roll bäst i den här casen? Så om vi fortsätter lite här så brukar jag säga också en viktig grej före man börjar med hela den här processen. Så är nog att vad är målsättningen med det här? Ska jag bli företagare på heltid? Ska jag lämna kvar i bolaget som anställd under någon tid? Ska jag vara en dag i veckan där? Eller vad är det riktigt? Det är som ganska väsentlig del.
Och sen brukar jag alltid vara i alla de här affärerna, så den tysta kunskapen ska ju spridas över. Så nu är man välkommen till vara där någon tid. Men också att det kan ju vara i vissa affärer att det krävs att man är där kanske ett år och med olika cyklar inom ett år. Som är då höglågsäsonger och så bortåt. Så att de nya ägarna kan vara med den gamla ägaren under många delar av årets. Så är ju. Sen är ju också det här att nu är ju så att om man ska sälja någonting så måste man ju nog förbereda sig. Och då är nog det en sån där lite försäljningssnack helt enkelt. Att var ska man sälja? Och jag brukar säga det är nog ganska så enkelt att spela in någonting och gå in framför en vanlig spegel och prova det här lite och prata framför spegeln en halvtimme. Mesta försäljningssnack som ni kan. Hej, ni har nog en bra träning. Det är bara så. Och sen då att utnyttja alla de här, ska vi säga då, experter som finns på marknaden. Det här är en bokförare, revisorer eller jurister eller vem med. För att få allt det här försäljningsmaterialet i skick om ni själv klarar av det. Ta hjälp av berörda parter så att ni får en liten mapp med materialet. Så är ni bättre förberedda då en eventuell köpare kommer. Så är det bara. Och sen brukar ju nog också vara det på slutet när de ska som börja som kommer närmare sig ett köpeavtal. Så är det nog säljarna som ska göra det första utkastet i ett sådant köpeavtal. Och sen som ska då korrigeras fram och tillbaka av båda parter under någon tid. Men hej sån det som hör till det. Så är det bara. Så det är en hel del som ska göras. Så jag förstår när ni säger att du ska börja i god tid för att det här går inte på en handvändning. Ska vi då se lite på de här sätten att sälja? Och här kan vi då dela upp försäljningarna i två läger. Vi pratar om tyst försäljning och vi pratar om publik eller offentlig försäljning. Om vi först ser på den här tysta försäljningen, så vad har vi för kännetecken och varför finns det en så kallad tyst försäljning? En tyst försäljning så kommer väl nog oftast av att säljaren av det här bolaget så vill att det här ska ske lite i en mer sluten krets, för man kan ha en sån känsla av att kunder, marknaden, arbetstagarna så skulle på något vis reagera negativt med att det ska komma ut i offentligheten att det här bolaget är till salu. Så det är väl egentligen det som är kanske grunden till tyst försäljning, att man på ett vis vill ta den här försäljningen lite så där vid sidan om offentligheten från början och testa lite att skulle gå att det här att avyttra företaget då i sin tur. Och det som är ju en tyst försäljning det här kommer emot så är ju att det här man kan ju inte skaffa så mycket det här offentlighet för det här. Där kanske då utvecklingsbolagen ett bra instrument för att vi har de som frågar kontinuerligt enligt efter olika företag som kommer till salu. Om det finns något intressant där som vi kan det här berätta om och sen har vi gjort avtal med det här med det här försäljande bolaget sin tur, vad kan vi berätta om det här företaget och så vidare. Och det kan också få oss som jobbar med utvecklingsbolagen att för någon som är på gång att starta också ett nytt bolag så kan man också via den här då tysta försäljningen tipsa om att det här bolaget kan kanske vara någonting som skulle kanske kunna intressera dig och ni inom samma bransch möjligtvis och så vidare så att man kan också sköta det den vägen. Dock är ju nog nackdelen med en tyst försäljning direkt att vi är mycket mindre skara då det gäller potentiella det här köpare. Man klipper inte upp med den här samma informationen. Man träffar absolut inte. Man har en mycket mindre kontaktyta. Och naturligtvis brukar också på det viset att försäljningstiden då blir mycket längre. Så är det nog. Men då sen är det nog att man måste som helt enkelt då fundera på vad säljer man och till vilket pris. För den här prisfrågan kommer ju nog ganska fort mot. Det är ju en av de första diskussionerna. Så vad kostar det? Och så frågar köparen, men vad säljer ni då? Vad är innehållet? Så är det bara.
Och nu är ju bara så att om vi är riktigt ärliga här och säger precis som är med den här erfarenheten vi har i bagaget att en offentlig försäljning så når vi nog ett resultat som är mycket bättre tack vare att vi når ut till hela Finland. Vi når ut till sådana tänkbara kandidater som inte vi kan gå och knacka dörr i normala fall. Så är det bara. Hej, så är det. Tysk försäljning så tar mycket längre tid som Stefan sa, men offentlig försäljning så då är vi nog inne helt enkelt i en sån bana. Så vi har hela Finland då med detsamma och kanske också från utlandet som kan vara intresserade. Så man kan säga att desto mindre information du är villig att ge ut om försäljningen av ditt företag, desto svårare blir det att hitta köparkandidater. Så är det nog. Det är helt rätt. Så är det bara. Det är ju som många kan säga i det specifika fallet. Du kan bjuda ut den här företagen mitt i salen, men du får inte berätta åt någon. Och då är det ju ganska svårt om vi säger på det sättet. Så är det bara. Tyvärr. Nå, om vi tänker att den andra biten då är den här publika försäljningen. Så hur funkar en publik försäljning? Vad behöver man tänka på när man går ut med sitt företag offentligt till försäljning? Nå, det brukar ju gå på det viset. Så det här är alltså att om det här tysta nu inte leder till ett resultat och vi har gått igenom alla kanaler så då är det nog bara liksom till konstaterat att vår råd är nog då att man gör en helt offentlig försäljning av det här köpeobjektet. Och naturligtvis så kommer vi direkt in på flera olika kanaler var man kan sätta det här företaget till salu och man kommer i betydligt bredare det här ändå skara med köparkandidater som man kan diskutera med. Jätteviktigt förstås det här då vi har en offentlig försäljning att om det här tysta så har det kanske inte varit varken bilder och det har varit igen något mera text och så vidare. Men direkt när vi kommer på en offentlig försäljning så kommer vi in på nästa steg. Då behöver vi också ha texter och bilder som är nog producerat på ett proffsskick så att man också ser det här att det här att man får en god bild av företaget och texterna är lockande och så vidare. Ja, och sen då man inleder den här försäljningsprocessen så är en av de viktigaste grejerna brukar jag säga att den befintliga personalen ska man informera i tid. Det finns inte något värre att om ni som ser en annons i en dagspress eller de hör det på striden att av någon bekant att företaget de jobbar i är till salu. Det är nog till god sed att man berättar åt sina anställda i ett verkligt tidigt skede. Det är nog tycker jag. Och sen då att man bestämmer vilka försäljningskanaler man ska satsa på. Är det då till höger eller vänster eller kör vi rakt fram? Men man ska ha det klart. Vad är det? Och sen då som Stefan var lite in på att där är det nog att väldigt viktigt att en bild kan säga hur mycket som helst att mer och ger ett helt mervärde att man har fast en som är van till håll i den där kameran som får det framflytta allt det där vad företaget gör på ett fint sätt mot en att om Stefan och jag ska gå och ta ett kort här så att den rakt av med en putsa bort en riktig sån här kameraman alltså det extra och så blir det bara fina bilder som är i försäljnings på det sättet. Så är det bara. Beskrivande texter och så vidare. Beskrivande texter, ja. Så är det bara. Ja, bra. Då har vi redan pratat ganska mycket om hur man går till väga vid försäljning och vilka möjligheter det finns. Och nu är då vår tanke att vi ska kika lite närmare på några av de här försäljningskanalerna som vi har. Och jag tänkte att ni kan Kjell och Stefan lite berätta om de här då. Jag plockar upp fyra här som vi ska se på. Vi ska se på firmakauppa, vi ska se på yritysbörssi, vi ska se på Suomen yrityskaupat och Suomen yritysmyynti. De här är då helt öppna platser på webben där
företag finns till salu. Och om vi börjar med den första som är firmakauppa. Den kommer här. Ja, det finns ju alltid fördelar och nackdelar med allt som finns på marknaden på hevisar och det här. Och man kan väl säga här att en grov indelning nu i de här exemplen, det finns ju många, många, men vi har gjort de här lite vanligaste som vi stöter på, som folk frågar om, och lite fördelar och nackdelar, så det är de som vi har med här ikväll också. Men det är väl kanske två stora grupper att börja med. Den ena gruppen är sådana där man verkligen då vill bemöta en kundkrets som man vill att köparna och säljarna ska liksom hitta varandra enkelt och kanske lite enklare utformade verktyg. Och så har vi de här mera där det finns alltid förmedlingstjänster och andra olika tjänster som man kan köpa på samma. Men om vi börjar med den här firmakaupan, så är det en som är gratis. Och förstås det här, eftersom man inte här med sin tur har så mycket liksom styrd underhåll och så vidare, så är det också förstås på det viset att underhållet är kanske inte heller då alltid senaste nytt, utan det kanske då det här man märker ibland att liksom att det kan lämna och så vidare, men en gratis plats. Och förstås här är det uttänkt då att det här företagets både då försäljning och köp, så att man matar in det här själva och den här självbetjäningskanalen på det viset. Sen så är det som en yrkeskaupa som upprätthåller den här, och här har man också som en regel då en sån här gruppering och målsättning att här har man då företag som har ett prisbegär som är under 200 000 euro, så att vi ska ha någon form av också det här gruppering av de här företagen som är till salu. Sen kan man väl konstatera det här för de här svenskspråkiga lyssnarna som vi har med nu, att den här tjänsten så är finskspråkig, men att förstås den är gratis det här ändå i sin tur. Bra, firmakauppa.fi alltså, mikroföretag, och när jag gjorde en sökning på Österbotten så hittade vi för tillfället 21 företag till salu. Jag tänker gå in på det, men här kan man klicka upp då en annons och se man vad som där finns. Den här är ju uppbyggd och det här med mera radtexter och texter i sin hus, ja. Inte desto mer bilder och så vidare. Då går vi till nästa i vårt urval här. Yritysbörssi.fi. Ser ut så här. Själva vet vi om yritysbörsen. Under tiden så kan jag söka efter österbottniska företag. No, yritysbörsen är en av de som har varit längst på marknaden och som är mest kända i Finland. Och där då både som man kan sälja och köpa. Så är det. Och de har också en sån tjänst att de kan också lägga in en annons till en rimlig kostnad om man själv vill göra det och mata in det. Men här då så får man ju lite mer avancerad än den första versionen. Så här får man då med bilder med, och man kan lägga då mycket bilder och en hel del texter. Man lägger in också anställda och så bortåt. Så det är mera ingående försäljningsställe med mera data om företaget i fråga. Det här då kostar. Den första versionen som var helt gratis. Den här är då lite över 319 euro då för 6 månader på nätet. Så att det är väl den skillnaden. Men det här är också då, om vi säger så, att den här är på finska och engelska också. Så den svenska versionen fattas här också. Men det är väl en följande steg från nummer ett, om man säger så, som är mera utvecklat. Och det här är väldigt använt nu i hela Finland, så man kan söka områdesvis och på olika sektorer och branscher och så bortåt. Så att det kan man väl säga så där kortfattat om det här. Mm. Och det kan ju tillägga här att det är ju inte heller någon form av förmedlingstjänster här, ja, på det viset med det här med meklare och annat, utan det är renodlat, ja, det här kanalen för att sätta ut sina annons och hitta. Ja. Bra. Och här ser vi då, här fanns 15 företag från Österbotten till salu för tillfället.
Då går vi tillbaka och tittar vad vi har näst. Vi har Suomen yrityskaupat har vi som nästa på vår lista. Ja, det här är ju Suomen yrityskaupat. Det är ju ganska det här känd på marknaden. De har ju i princip ett nätverk med att ha ett förmedlat företag. Man får då köpa de här tjänsterna av Suomen yrityskaupat och man är väl i princip idag 25 stycken som jobbar med det här och man finns igen på de flesta orter i Finland idag. Tjänsten här finns på både på finska, svenska, engelska och estniska. Så det är väldigt bra utvecklat på Hevise med alla språk på Hevise och här finns det då förstås bakom då olika det här kontaktpersoner som man kan gå vidare med och även kontakta dem då man vill ha sitt företag till salu, att man vill ha hjälp med det här, att det här få bolaget då, till sålt och att man vill ha hjälp av det här för förmedlingstjänsten här i själva kanalen och där de syns, de här företagen, att de är till salu. Så vi har en sån här förmedlingsroll här också av bolaget i fråga. Och här har man för tillfället då tre stycken företag i Österbotten till salu. Restaurang, ett byggföretag och ett företag inom gummi- och plastbranschen. Det var då Suomen yrityskaupat. Och vi hade ännu ett kvar på vår lista. Vi har nämligen Suomen yritysmyynti. Vad säger vi om det? Suomen yrityssmyynti är ett företag som har varit i södra Finland under en längre tid. De har varit i Helsingfors-trakten, de har varit i Tammerfors och om jag minns rätt. Och nu har de fått också en representant i Vasa. Så att de är väldigt ny i Österbotten, men de har lanserat sina vingar hitåt också och utvecklat deras marknadsområde i Österbotten. Så är det. Så det är ganska ny. Men det är också en sån här som kostar och de har då sina tjänster på finska och engelska också. Men de kommer till att ta in marknadsandelar successivt i Österbotten under de närmaste åren. Så att det är en ny aktör och så därför tog vi bara upp dem nu här som ett exempel. Bra! Sedan ska vi ju inte glömma att det finns också en hel del andra verktyg. Vi har Tori, vi har Findit, men oftast så kanske på de här andra ställena så är det inte så självklart vilken huvudrubrik man använder eller hur man liksom sätter den här texten. Så att alla gånger är det inte heller kanske riktigt lätt att hitta de här olika det här, företagen som är till salu på nästan här helt kommersiella marknadsplatser på nätet. Men man kan också skanna dem som finns som används här i Österbotten och i resten av Finland. Sen är det nog att väldigt vanligt är det ju om man då också frågar av sin bokförare, vet du av någon som helt enkelt är till salu, något företag. För bokförarna vet ju oftast då den tickar mot det här 65 eller när företagarna tänker gå i pension att när skulle vi kunna börja avsluta med verksamheten och lägga företaget till försäljning. Jag tänkte fråga lokala utvecklingsbolagen förstås, det kan man också vända sig. Där finns företag till salu. Men om man tänker att vi frångår de här typ kanaler vi har sett på Nodo via nätet, vad finns det andra för möjligheter? Social media förstås är ju en kanal. Men om vi bortser från de här digitala kanalerna och tänker på mer traditionella kanaler, så vad har vi då för alternativ? Om vi tänker på att vi inom utvecklingsbolag har olika projekt så vi brukar kalla det för matchmaking eller att man träffas och har olika träffar. Där kan man träffa då både köpare och säljare av företag och det ordnas nog kontinuerligt överallt i Finland att man kan hålla upp ögonen och se att vad finns den här matchmaking-tillfällen. Sen så ska vi väl inte heller förringa att det finns också en ganska bred spridning i dagspressen, alltså det är ganska vanligt att man gör också en annons i en dagspress, lokaltidning och så vidare. Och så förstås det här olika företagarföreningar tycker också är en bra port att man kan diskutera att finns det där någonting att någon har diskuterat öppet om att man är på gång att sälja sitt företag.
Sen har vi också det här som kan vara ett väldigt bra om de har en sån fotbutik att de lägger en annons i, och lägger ut en skylt i skyltfönstret helt enkelt. Företaget till salu. Bara som det traditionellt kan gå hem många gånger. Mm. Och sen var jag också på de här olika infoställena som kan finnas i köpcentra som företagarorganisationer har med mera till lägga ut det där och sådana grejer. Det behöver inte vara på samma ställe många gånger. Och jag tror att också TE-tjänsterna, TE-byrån har möjlighet att söka efter företagare via sina annonseringskanaler. Mm. Stämmer. Ja, har vi väl i stort gått igenom det som var tanken att vi skulle diskutera här från studion ikväll. Och jag hoppas att ni har fått mycket matnyttig information kring detta ämne som vi har diskuterat. Nu undrar jag då dags för frågor. Någon som har frågor kring försäljning av företag, så nu är det fritt fram att ställa dem. Antingen ni skriver i chatten eller så att ni helt enkelt sätter på mikrofonen och berättar vad ni vill fråga. Kjell och Stefan svarar gärna på era frågor. Så varsågoda, har vi någon som vill fråga? Nej, inte nu i alla fall någon som... Någon som utmanar oss med någon fråga här. Men om ni vill fråga ikväll så finns det alltid möjlighet att kontakta oss. Vi är anträffbara oftast. Oftast hittar du oss via telefonen, för vi är mycket ut på språng. Så att ring alltid först innan du vill ha ett möte på vårt kontor eller hemma hos dig. Vi rör oss både i företag och vi är också hem till företagare. Eller kan träffas på en publikplats, ett café, ett bibliotek till exempel. Här ser du våra kontaktuppgifter. Ni hittar dem också på våra hemsidor. Och ni ska inte tveka om ni vill diskutera kring försäljning av ert företag. Hör av er till oss. Vi kan komma med kommentarer, råd, frågor som ni inte får av andra. För att vi har sett ganska många situationer och lärt oss en hel del från dem. Och jag vill också rikta ett stort tack till mina gäster i studion ikväll, Stefan Malm från Dynamo Närpes och Kjell Nydahl från Vasek i Vasa. Tack till alla lyssnare och vi önskar er en god fortsättning på kvällen. Jag lämnar ännu öppen stund kontaktuppgifterna här så ni kan notera dem ifall ni har frågor. Ha det så gott. Vi hörs och syns